Underförstått? Yes. Jajamän. I bänken framför er ligger ett styckschema för gris. Vad heter delen som är markerad med ett X? Stefan, vad har du svarat? Rulle. Di, vad är ditt svar? Rulle. Rätt svar är rulle. 1-1. Bra, Stefan. Fråga nummer 2. I den första skålen under tyget ligger en del av ett djur. Vilken del? Di, vad är ditt svar? Tunga. Stefan, vad har du svarat? Tunga. Rätt svar är tunga. Det betyder att det står 2-2 oavgjort. Fråga nummer 3. I bänken framför er ligger ytterligare ett styckschema. Den här gången för nöt. Vilken del är markerad med ett X? Stefan, vad har du svarat? Entrecôte. Di? Entrecôte. Rätt svar är entrecôte. 100% än så länge. 3-3 och lika. Under duken på nästa skål ligger en slaktdel. Vilken del? Du vill ha ditt svar? Mjälte. Stefan, vad har du svarat? Mjälte. Rätt svar är mjälte. Fyra, fyra. Fortsatt lika. Sista frågan. Under duken på slaktbänken ligger 3 ax från 3 olika sädesslag. Jag har namnen på alla 3 sädesslagen och rätt ordning. Varsågod. Tack. Jag tyckte frågorna var lite enkla, men det är väl kanske för att jag känner mig väldigt säker på just de frågorna. Så att för mig var de enkla, men mot slutet där sista frågan så började Di att tveka. Di, är du klar? Alltså jag är lite osäker faktiskt. Jag har gått fram och tillbaka. Är du klar? Jag är... klar. Stefan, vad är ditt svar? 1 råg, 2 vete, 3 havre. Du? 1 korn, 2 vete, 3 havre. Vi börjar rätta bakifrån. Svar nummer 3, havre. Svar nummer 2 är vete. Och det första sädesslaget är råg. Grattis Stefan, det betyder att du vinner och du får också återvända till farmen med en sån. Grattis. Tack så då. Det är tyvärr, han slutar din resa. Ni kan komma ner och gratulera Stefan och ta farväl av dig.